Du fick 84. Vi får gå här då. Går det snabbt alltså. Jag fick 106. Nej. Jo. Det står ett barn. Eller det är för jag leder. Ja, just det, för vi är tidigt ute här. Linje 19 mot Odenplan ankommer om 2 minuter. Linje 19 mot Hässelbystrand ankommer om 12 minuter. Subway först. Det går bra. Jag fick hålla i min kompis. Nej. Jag kan äta det här. Är det stränga? Ja, jag vet. Jag får inte äta på brownies. Ja, just det. Det är bara 2 stationer till efter den här. Det är piglin. Det är lite.
mot Odenplan, dörrarna stängs. Salir a la calle como si fuéramos a City Hall y salir. Nästa, Slussen, byta till tunnelbana mot Ropsten, Mörby centrum, Fruängen och Gullmarsplan ersätter bussar för Saltsjöbanan och bussar mot Nacka och Värmdö. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Nu ska vi ha. Samvägen hamnar vacka då? Nej, jag vet inte. Varför inte? Jag behöver inte. Jag är sugen på mackor här. Åh, kolla. Tre stycken. Fyra då alltså. Ja, kan vi göra. Det är gratis. Vad är det här för något? Stadsmuseum. Stadsmuseum. Ja.
Ja, vi gör det efter tagit en macka här. Då går vi nästan och kolla. Man måste äta här. Det Jag vill inte gå in i sovrummet. Jag vill inte gå in i sovrummet. Jag äter på 10 minuter. Jag vill äta fort. Jag vill inte gå. Nu är det för sent. Nu ska jag åka.